en moussaka. Då ska vi börja först att bryna lök. Tillsammans med köttfärs. Och sen när vi har brynt det här så ska vi ha i lite salt och peppar och lite tomatpuré. Då har vi lite salt. Och så har vi peppar. Och så har vi tomatpuré. Och så blandar vi upp. Nu ska vi göra klart då moussakan. Här har jag då Christers färdiga köttfärsröra. Och jag börjar då med våran skivade vetterpotatis. Smidig att använda. Inga förberedelser, inga tillsatser. Tar ett tunt lager på botten utav bläcket. Med köttfärsen över hela. Så. Sen avslutar jag då med ett lager med den skivade minutpotatisen. Avslutar med en utsökt ostsås. Det här receptet och många andra det hittar du på vår hemsida www.flensted.com. Och sen då ut med ostsåsen så här. Och så enkelt då in i 200 grader i ugn i ungefär 20-25 minuter. Lite moussaka, sätter vi bara dit en sked och så får jag önska en smaklig mål. Varsågod.